Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag ska vi ta och vinterså lite grann, för idag är det början på februari. Jag tänkte att nu är det dags att sätta igång med lite roligt ute. Så att jag har varit och hämtat lite godislådor. Lite såna här lådor som man använder smågodiset i godisaffärerna. Och de ska vi ta och göra hål i botten så att vattnet kommer dränera ut ordentligt. Och sen så finns det även lock till dem som vi kommer göra hål i också, så det kommer vatten uppifrån som kommer rinna ner i så att de inte torkar ut våra små växter. Och för att göra detta så kommer jag att använda en lödpistol. Det går även lika bra att använda en limpistol också, men nu hade jag denna till hands, så tycker jag den är lite lättare att använda. Så först så ska vi göra det, och när vi har gjort hål i dem så ska vi ta och lägga i lite jord, eller planteringsjord. Nu har vi gjort våra hål under för dräneringen. Och nu ska vi ta och göra likadant med locken också. Så. Gjort likadant 5 hål där också. Så nu tar vi och går in och planterar, för jag har jorden inne och tycker det är lite trevligare att stå inne. Nu ska vi fylla våra godislådor med jord här. Och jag använder vanlig planteringsjord. Att jag använder planteringsjord är för att den håller fukten lite bättre och den har mer näring i jorden som växterna behöver sen när de börjar och när de har grott. Såjorden, den är väldigt näringsfattig och den torkar lätt ut. Så att det är därför jag använder planteringsjord. Och jag brukar lägga jorden ungefär hälften ungefär, kanske lite över, just för att växterna ska ha lite att växa på sen. Och när man gör den här metoden så lägger man i fröna, sen lägger man ju på locket och då blir det som ditt egna lilla växthus ute, och den kommer att gro precis lagom när det är perfekt för det fröet, när det börjar bli lite varmare ute. Då brukar jag ta platta till, bara jämna till det lite så att jag ser att jorden har kommit ut överallt i alla hörnen. Så, nu är det redo att sås. Nu var det dags att så våra fröer. Och det är lite olika hur man sår de här fröerna. Men allting brukar ju stå bak på påsen. Det brukar stå exakt vilket djup de vill ha. Och om de vill ha någon jord över eller inte. Eller om de är ljusgroende. Ljusgroende, då menas att du ska lägga fröna uppe på ytan och inte täcka med någonting. När du sår så kan du lägga lite vermikulit uppe på. För ljuset kommer liksom igenom dem. Men du ska inte lägga någon jord på. Allt står på fröpåsens baksida hur du ska göra, och du gör samma även att det är du som kallsår den ute. Och vilka fröer kan du då så? Ja, du kan så de flesta perennerna kan du använda. Och sen så kan du de flesta sommarblommor kan du också. Förutom de som är väldigt känsliga för minusgrader, som till exempel gurka, melon och men sådana saker. De ska du vänta lite när det börjar bli lite varmare ute. Men nu så här i början på februari så kan du ju börja med luktärtor har jag här. Sen har jag lite lupiner, zinnia här med. Pionvallmo eller vallmo överhuvudtaget, vilken sort, de brukar vara väldigt bra och vinterså. Och jätteverbena är också väldigt tacksam och vinterså så här. Så de tänker att jag skulle ta och börja med. Så får vi se sen om jag har några fler, men det brukar jag. Så att jag har ganska mycket. Börja med det i alla fall. Många utav de mindre fröna som är hur små som helst, som till exempel pionfrö och även petunier och lite sånt, de kommer i väldigt små frön, och då kan de komma i sån här liten extra påse som ligger i den andra. Just så att det ska vara lättare att få ut och att de inte fastnar överallt. Sen är det väldigt olika hur mycket fröer man lägger på i sina sådder. Jag brukar strössla på ganska mycket. Just för att jag ska veta att det tas ordentligt, det är ändå ute. Hade det varit inne så hade jag ju tagit lite mindre. Så jag strösslar på det lite så här. Just för att jag vill vara säker på att det kommer att komma upp. Och just med de här, pionvallmo var det. Och de vill ha lite jord på sig. Det står 0,2 i jorddjup.
Så jag kommer lägga lite granna jord uppe på. Nu ska vi förvattna lite granna och det gör jag med en sprayflaska som är lätt att lägga på. Det är ju vattnet som får livet att börja. Så. Nu ska vi bara skriva vad det är för någonting vi har sått. Och det gör jag med en spritpenna, en vattenfast penna. Sätter jag den på insidan så. Och på med locket. När du inte så på det här sättet blir dina plantor utsatta för både väder och vind och du behöver alltså inte avhärda dina plantor innan du planterar ut dem i trädgården till våren när värmen börjar komma. Jag har ställt dem på ett litet upphöjt bord så här, alla mina vintersådder. Regnet kan rinna ner ordentligt uppe på locken här och dränera ner. Idag är det några minusgrader så det blir perfekt. Hoppas att det håller i sig ett tag nu. Många fröer vill ju ha en liten köldperiod för att de ska gro. Och det hoppas vi kommer hända med de här fröna. Många av dem behöver det. Så att jag kommer ställa dem här i lite skugga just nu. Där de blir lite utsatta för lite vind och lite sol. Men inte jättemycket just nu utan det kommer mer framåt våren. Kommer vårsolen och det. Så att jag tror att det kommer bli ett bra ställe. Så vi väntar på att det ska börja gro. Och ja, det är någonting av mina sådder i alla fall. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen. Hoppas ni blir lite inspirerade av er själv. Kanske åka och köpa en påse med fröer och se om ni kan få tag på någon godislåda och göra själva en liten sådd. Ha det så bra så länge. Hej då!